En sak vi har kommit fram till efter 4 dagar här i Boulogne-sur-Mer är att vid högvatten så gungar det betydligt mer i den här blåsten än vid lågvatten. Och det är inte så konstigt, för vi är ju uppe i nivå med marken. När det är lågvatten är vi ju 9 meter ner. Och då är det lugnare. Och nu är klockan 4, halv 5 och då har det ju precis varit högvatten. Och likadant på natten vid 4, då gungar det extra mycket. Så då har jag vaknat varje gång. I förra avsnittet nådde vi fram till Frankrike. Och blåser det 18, 16, 18. Vi går ju skit. Vi har 6 timmar kvar. Sista biten får vi nog köra motor i rak motvind. Jag får väl berätta någonting idag. Vi kom fram igår. Det var 10 timmars skumpig, hoppig segling. Sista 3 timmarna tog vi på motor. För då var det rak motvind. Och här blir vi nu i 2 nätter. Sen tar vi ett hopp västerut. Vi har inte bestämt var. Det blir ikväll tror jag vi bestämmer det. Och sen ska det blåsa helt fel igen. Så ja, vi tar sakta men säkert framåt. Här i Dieppe är det stenstrand. Också då kritklipporna, chalk cliffs. De är vitare på den sidan där borta än vad de är på den sidan där. På lite olika ställen i byn så har de såna här infotavlor med vem som har målat vad och även på engelska. Det är ett plus i protokollet där. Många ställen står det bara på franska. Titta, de måste spela spel. Och nu är det högvatten och det blåser typ 8 meter per sekund om inte mer. Så nu är det rejäla vågor. Det är rätt så mäktigt.
du, Alf? Jag lagar tält. Lagar du tält? Segel, va? Segel. Men här får du inte lägga ut om vi vet att det funkar sen. Jaha, nej men det dröjer. Ja, det blåser betydligt mindre nu än vad det gör det i natt. Då var det för jävligt. Och här har vi då en bar. Och här har vi då det som håller upp baren. Och det är lågvatten. Och alla båtarna är alltså här nere nu. Klockan är snart 11:45 tror jag det var som det var absolut lägst. 8 meter och någonting. Så jag står ju jättehögt upp. Och den är ganska brant ner. Då filmar jag när jag går ner för rampen vid högvatten. Den är inte så brant nu. Alls. Och dessutom har solen kommit ut. Så nu är båtarna i höjd med, nästan höjd med marken. Då gör vi oss av imorgon. Det har ju lugnat sig nu med vindarna. Vi tar ett skutt mot Le Havre. Se vad de har att bjuda på. Men som det har blåst här. Här och på Helgoland. Alltså, okej. Och Byxelkrok. Och även i Boulogne-sur-Mer var det väl också lite häftigt, ja. Vi skulle ju bara segla i medvind. Vad hände med den planen? Då är vi på väg från, måste jag tänka, vad heter det? Dieppe till Le Havre tar vi idag. Det ska vara 55 distans någonting. Vi trodde inte vi skulle få segla något. Vad vi såg på vindarna skulle vara rätt så sydvästliga också. Men det gick bra, 6 timmar har vi seglat. Men nu för en stund sedan fick vi sätta på motorn, så nu går det inte längre. Vi vill inte kryssa heller. Vi är för lata. Vi har fått i oss lite middag, lite mikromat och Twix, så nu är allting på topp. Solen skiner, det är 20 grader. Ja, det är väl det hela. Inga delfiner. Nu är vi på väg in i Le Havre. Le Havre är Frankrikes största frakthamn. Och det är lite disigt och lite regnigt. Är det spännande? Ja, det är spännande, ja. Stor hamn och det ösregnar och det är segeltävling. Ja. Det blåser lite. De blöt på skärmen. Oj, har vi en liten regnbåge. De följer oss. De är som 3 röda här. Vi går in då. Var ser du 3 röda? Där. Vi följer efter segelskolan. Lyser rött och de svarar inte när vi ringer till folket. Vad gör man då? Då följer man efter segelskolan, tror jag. Vi får följa av blåsten, eller vad är det? Ja, nu kom i alla fall solen fram. För alla molnen blåste bort. Så här ser de flesta husen ut här i Le Havre.
Den här speciella arkitektstilen som de byggde upp hela stan efter bombningarna. Där är kanske några äldre hus. Och där lite runt, annars är allting fyrkantigt. Helt sätteställt. Inte alls det där mysiga som man tänker sig i Frankrike. Men det är speciellt. Nu är vi med. Allihopa så leder den ut. Vi fortsätter att gå på gatorna. De är raka. Och de är fyrkantiga. Det är tydligen popset så här att äta framför kyrkan. Har vi stan ifrån hamnen. Fyrkantiga. Hopp, en kyrka, fyrkantig fast oktagonal om man säger så. Men ändå väldigt fyrkantigt. Kantigt. Och sen de här lägenheterna här. Så det är väldigt speciell arkitektur i den här stan. De bygger mer där. Så det är lite fräckt. Dagens fynd. Alkohol 90%. Usage teknik. Har de börjat med syra i papper? Typiskt. Vi skulle ha plastsugrör. Vi skulle ha plastsugrör. Så allt han kunde spruta in fett. I propeller och axeltäckning. Vi får pröva med papperssugrör. Alltså vi går till McDonalds och stjäla sugrör. De kanske fortfarande har i plast. Det här var ju Burger King. Ja, vi prövar så. Typiskt. Ja, men i alla fall tillbaks till mitt fynd. Det är till att rengöra vår padda som vi har fått i saltvatten i. Så det var dagens utflykt. Jag gick in i många affärer och till slut fanns det på ett stort apotek. Here is the inlet of Le Havre. You come in here with your sailboat. You pass this construction, go around it, watch out for the rocks over there, and then into P or O as our visitor converts. Containerkonst. Jäklar vad hon var salt efter den här turen. Vad skönt. Jag hade kunnat skrapa av saltet och fylla i vårt saltkar. Nu får hon sig en rejäl dusch. Hon har i alla fall bara sovit 3 timmar. Stackare. Men. Det blir här väl en dag.
i Les Ardrieux heter det. Upp en liten flod. Så kom man hit och det var lägsta eller lågvatten för en timme sedan, som man ser där borta hur det kommer att höjas och stenarna kommer då att synas. Fräckt. Fortfarande fräckt. Jag har varit här i 2 veckor eller något, det är fortfarande fräckt. Det där ljudet är bekant. Det låter likadant i Byxelkrok och i Les Ardrieux. Ingen skillnad. Bara olika orsaker till punkan. Ja, tanken var att vi skulle ta en dingetur, men vi körde lite för nära Osbornen. Så de stack hål. Då går det att hålla för hållet, köra. Nej, det går inte så bra. Nej, ska jag hålla för hållet? Hålla för hållet, det blir ett stort hål. Ja, det blir ett jättestort hål på vår nya dinge. Satan. Kör inte för nära Osbornen, nu hittar jag inte hålet. Vill du ha en macka? Tror vi får ha en macka. Då är dagens tips. Kör inte för nära ostron. Var inte så nyfiken. Försök inte att plocka. Det säger bara psh. Först trodde jag det var motorn som liksom tog i. Men det var ett ostron som stack oss. Det står ingenting om torktid. Alltså ingenting. Och här jobbar han. På under båten. Det är ju jättebra med lågvatten. Jag har varit lite rädd för lågvatten. Det känns som om nu går vi på grund. Men det är ju användbart. Fantastiskt bra. Det gäller bara att planera. Han körde alltså in här då vid högvatten. Eller i alla fall när det var tillräckligt mycket vatten för hans köl. Sen väntar man 6 timmar. Och vattnet rinner undan. Och sen har han 6 timmar. Nej, det har han inte. Han har ett par timmar på sig att börja jobba innan vattnet fylls på igen. Och där knallar man upp och ner. Ner. Upp. Och det är högvatten nu när vi lämnar Les Ardrieux. Jag vet inte om jag får med den här bassängen jag filmade när han meckade med sin båt. Den är alltså där borta. Jag får med lite. Nu är den fylld med vatten. Och den han var nere i och stod på kölen.